Om jag hade fått lite mer tid på mig i själva rubriksättandet så skulle mitt anförande ha haft följande rubrik. Europeiska intellektuella, Jan Myrdal, Heinrich Mann och en till. Hösten 1973 publicerade tidskriften Klarté en artikel av Jan Myrdal. Från det lojala seendet till den medvetna bilden. Den fick för mig en mycket stor betydelse som, låt mig kalla det, orienteringsgivare. Jag tillhörde vid denna tid Svenska Klartéförbundets ledning och tidskriftens dåvarande redaktör, Kalle Hägglund som Myrdal under många år skulle komma och samarbeta med, med att läsa igenom texten. Den hade några månader tidigare framförts av författaren i radioprogrammet Boksommar, men då i något beskuret skick för att passa det givna tablåformatet. Clarté införde den i obeskuret skick, någonting som tyvärr inte framgår av den bibliografi som utgavs till Myrdals 50-årsdag. Den beskurna radioversionen inflöt sedermera i skriftställning 5, utgiven 1975 alltså två år efter den första tryckta publiceringen. Det finns två grundteman i den här artikeln, eller skriftställningen som återkommer i det fortsatta författarskapet. Det ena är att politisk radikalism inte är nog för att framställa den sociala verkligheten i all dess motsägelsefullhet. Nästan ingen brittisk romanförfattare förmådde att skildra en indier, påstår Myrdal. Och då fanns det ändå rätt mycket radikalism i det brittiska samhället under 18 och 19-talet. Och Men många av den nationens intellektuella hade tillägnat sig en imperiesyn om de ville det eller ej, intagit en attityd, några var sämre, andra var bättre. Eller med Myrdals ord, de hade icke förmått i grunden ta avstånd från det egna samhällets skändlighet. Detta till skillnad från en rysk aristokrat som greven och godsägaren Lev Tolstoj. Tolstoj tecknar verkliga människor och går på tvärs. Inte bara genom att vara illojal mot de härskande föreställningarna, som Myrdal skriver. Utan också genom att vara lojal mot sitt eget samvete. Man behövde inte vara samhällsomstörtare för att hamna där. Man kunde säga ifrån. Man kunde vara anständig. Det andra temat som dyker upp i full skala något år senare under brevväxlingen med Lars Gustavsson utgiven i bokform som den onödiga eh, samtiden finns också i den här artikeln. Det som göras skall blev aldrig gjort, säger Myrdal där. Den kritiska men samtidigt tvehågsna eller lydiga intelligentian gjorde halt år 1848, det europeiska revolutionsåret, istället för att gå framåt. Revolutionen var ett löfte som de svärmade för men som de inte visade sig vara beredda att infria. Nu var det sent på dagen. Eländet ohyggligt mycket värre än det var 1870 alltså när Pariskommunen förbereds. Implicit i detta Myrdals ligger en sats som jag tror att han aldrig själv har formulerat fullt ut. Nämligen att befrielsen från det borgerliga samhällets bojor borger inte enbart kan vara de undertryckta och utsugna klassernas eget verk. De måste ha ideologiproducenterna med sig. Eller åtminstone en tillräckligt stor fraktion av den bildade medelklassen, den som lever inte på kapital utan på sina ord, sina bilder, sitt mer eller mindre fria skapande. Gör de här människorna gemensam sak med de makthavande eller viker de undan? Blir all turbulens, all oro i leden, all hjältemodig gestik i längden en dödstans ett förlustföretag? Jag ska inte lämna klarté med detta. Utgångspunkten där för Myrdals diskussion om det lojala kontra det illojala var några reflektioner av den tyske författaren Heinrich Mann. De ryska revolutionärerna hade inte lärt känna sitt samhälle primärt genom Marx, förklarade Heinrich Mann, utan genom att läsa den oavbrutna raden av stora sociala romaner från Gogol och Tolstoj. Detta skrevs 1935. Heinrich Mann befann sig då redan i fransk exil. En av de allra första tyska intellektuella som hade blivit av med sitt tyska medborgarskap blivit Ausgeböget i slutet av augusti 1933. Heinrich Mann, Thomas storebror, var en nyckelperson i det antinazistiska motståndet. Till skillnad från brodern tog Heinrich prompt ställning mot Hitler. Och till skillnad från denne var han resolut motståndaren. En av de få som hördes, en av de få anständiga i den tyska litteraturen en annan var Karl Kraus, den österrikiska kejserlighetens vedersakare som vände sig mot den tyska krigspolitiken under första världskriget. Den här referensen till Heinrich Mann är förvisso inte den enda i det myrdalska författarskapet. Ett helt kapitel ägnas såldes den åldrande Heinrich Mann i 75-årsboken Gubbsjuka från 2002. Och då är inte minst de, enligt broder Thomas, obscena interiörer i den borgerliga värld som denne Lübecks son var så väl förtrogen med och som han med säker tecknarblick och tecknarhand återger ur minnet. Man kan fråga sig hade Heinrich Mann själv någon förebild, en role model, som europeisk intellektuell. Jag skulle vilja föreslå ett namn, Emil Sola. I en närmare 100 sidor lång essä om Solan kommer Heinrich Mann in på dennes inställning till Frankrikes situation i det fransk-tyska kriget 1870 71 Zola hade i sina skriverier häcklat det andra franska kejsardömets falska glans det tygellösa berikandet av spekulanter och psykofanter och parallellt därmed lyft fram de utarmade massornas potentiella makt. De fattiga människor som väcks till liv och tränger sig fram och framåt på gator, i gränder, från bakgårdar. I striden mellan dessa poler ställer han, Zola, sitt verk. Och man citerar Zola. Året till 1669 kort efter det att han har slagit igenom med romanen Thérèse Rackham. Citat. ”Logiken i mitt verk”, skriver Sola, ”fordrar att dessa människor” alltså den rådande ordningens stöttepelare – ”störtas. Varje gång jag tänker mig ett slut på dramat går det ut på att de störtas. Som landet nu ligger är det inte sannolikt att det kommer att inträffa särskilt snart, men jag behöver det." Slutsitat. Och så störtade riket, mot all förmodan, och över en natt konstaterade Heinrich Mann som genom en konstnärligt fullbordad katastrof. Och när uttalar då Heinrich Mann och sin sida dessa ord? 1915. Det första världskriget är då i full gång. Men han är förhindrad att uttrycka sig i klarspråk om detta och om det minska kejsardömets många säregenheter. Hans samhällskritiska roman där Undersåten om överhetsstaten och undersåtligheten kunde inte ges ut förrän kriget var över. Ingen förläggare ville ta i boken. Så Han går via Sola och han använder sig av en av de få publikationer i Tyskland som stod öppna för systemfiender, månadstidskriften Die Utgivare var René Schickele, hälften tysk, hälften fransman verksam bland annat som essayist och översättare. George Gross skulle senare karakterisera Die som ett intellektuellt magasin med pacifistisk tendens som genom dolda budskap uppträdde mot kriget. Dolda eftersom det var censur då. Och för förståelse mellan folken. Och Där lånar Heinrich Mann sorts ord från det föregående kriget 1870 71 Demokrati i Frankrike förutsatte Frankrikes nederlag i kriget, menade Sola. Till nederlaget är bekräftelsen på att vi dittills har levt i en lögn. Givetvis uppfattade alla som läste dessa ord av Heinrich dem som ett generalangrepp på den egna auktoritära tyska staten, den som uppkom genom den preussiska militära vinsten 1870 71 Frankrike förtjänade inte seger då, Tyskland inte nu. Inte heller tyskarna förtjänade att dö för sin kejsare. Den enda värdiga segraren i en stor strid, säger Sola, är sanningen. Endast genom att känna sanningen kan bättre sociala förhållanden uppnås. Den tesen kommer Heinrich Mann att elaborera i ett öppet brev 1923 riktat till den dåvarande tyske krigskanslern Gustav Stresemann en nationalliberal politiker, sedermera utrikesminister. Där förespråkar Heinrich Mann en förnuftets diktatur som betyder just detta att en politikers främsta skyldighet är att se sanningen Förnuftet i vitögat. En tänkares enda existensberättigande är att varna människorna från de som utsuger och förgör dem, skriver man. En politikers högsta mål kan endast vara att rädda människorna från dessa. Diktatur står här alltså för någonting alldeles annat än i nutida vardagsspråk. Det handlar om att rangordna uppgifterna i ett civiliserat samhälle. Det gäller att undergräva de girigas diktatur. Och kriget får inte återvända. Ett totalt och ärligt samförstånd med Frankrike och en framtida allians, det är förnuft, skriver 1923 Heinrich Mann republikanen, demokraten, frankofilen som själv skrev och talade en närmast perfekt franska. Ingenting av detta kan å andra sidan ske utan upplysning, utan folkfostran. Med alla till buds stående medel vill han Heinrich Mann ställa medmänniskorna på sin egen andliga nivå, skriver Stefan Ringel, en av hans levnadstecknare. Samtidigt fordrar detta handling. I en tidig roman, Die Kleine Stadt, den lilla staden, från 1909 som författaren själv kallar politisk låter Heinrich Mann en av huvudpersonerna, en liberal italiensk advokat under åren efter påvestatens fall utbrista helt i Solas anda. Sist och slutligen är det ärofullare för en människa, liksom för ett folk, att vilja det goda och stupa på halva vägen, än att leva vidare men utan skuld och utan att ha handlat? Jan Myrdal har betygat hur viktigt exemplet Heinrich Mann har varit för honom. Jag tänker mig, utan att ha testat saken på Myrdal själv, att romanen Karriär utgiven 1975 kan ha varit ett experiment att överföra Heinrich Manns kritik av Junkerstaten i undersåten på den organisations och statsbyråkratiska svenska verkligheten i den faktiskt existerande Palmestaten. Och Myrdalska myglar av anodat som finns det naturligtvis gott om även i Heinrich Manns rika persongalleri. Den förres förbläst för historiska utvikningar och analogier saknar inte heller beröringspunkter hos Mann. Inte minst i dennes tillbakablickande bok Ein Zeitalter wird besichtigt. En epok skärskådas. Första gången utgiven på Fischer förlag i Stockholm året 1946. Här finner man till exempel ett relativt sympatiskt porträtt av realisten först Otto von Bismarck, järnkanslern, dirigerande den europeiska fredskonserten som till sin politiska tendens och verksamhet kan påminna om den första Bernadotten på Sveriges tron. Han som kastade alla revanschistiska planer i ugnen på Stockholms slott Kapvändaren som vinner Myrdals sentida applåder. För bägge statsmännen var förhållandet till Ryssland centralt. En sammanstötning med Ryssland vore för honom detsamma som självmord och hädelse, skriver man om Bismarck. Istället försäkrade han sig hos Ryssland. För den skull blev Heinrichs man aldrig Reaktionär som Bismarck, lika lite som han blev kommunist. I Ein Zeitalter beklagar han till exempel att eh, eh, Robespierre, en intellektuell som talade inte till en publik, utan till ett folk nationens och revolutionens räddare, att Robespierre inte har fått en sten utanför sin egen födelsestad, inte ett monument och att hans namn, inte nämndes när det officiella Frankrike firade den stora revolutionens 150-årsjubileum knappt två månader före andra världskrigets utbrott. Skräckväldets offer var som man noterar trots allt ringa jämfört med kontrarevolutionens. Och så tycks det vara i de allra flesta blodiga maktstrider som historien känner. Sola, Mann, Myrdal. Visst finns det skillnader, spänningar. Sola hade sitt blickfång på det franska samhället. Heinrich Mann är europe. Romanen Die Kleiner Stadt spelar i en italiensk bergstad. Den historiska romanen om kung Henrik av Navarra och Frankrike, hans mästerverk tillkommer under 30-talets exil. Myrdal rör sig på de stora kontinenterna utom Afrika. De lever alla och verkar i imperiernas tidsålder. Men det är också då man ser början till någonting nytt. Kolonial frigörelse, välfärdsstat, kvinnoemancipation. Tyngdpunkterna blir olika i de enskilda fallen. Sammantaget bildar de trots allt en mäktig intellektuell ådra.